Träningsläger i Florida, kan du berätta? Ja, det är skönt att vara här på bra gräset och bra klimat här. Det blir tre spännande matcher också. Du har ju varit med om ganska många försäsonger vid det här laget. Hur känns den här hittills? Nej, det känns bra. Vi har många nya spelare som jag alltid kommer nu. Ja, som vanligt, det känns bra. Jag ser fram när Allsvenskan börjar. Och så på en skala 1-10, hur skönt var det att vinna över Simon med Finland? 10, det är viktigt att vinna Sverige.